Hi again. Nu har vi ju ingen helhetsapp som kan göra folk medvetna utifrån hur det är med kondition, styrka, balans och rörlighet. Förhållande till ett statistiskt underlag. Och vi vet inte så att säga utifrån de här sju områdena hur det ligger till och heller inte riktigt vad det gäller de här känslorna och frågorna om sexualitet och så vidare och så vidare. Utan jag får ju bara liksom prata om alla möjliga saker som jag kombinerar ihop. Jag är ju social entreprenör och holistiker så att säga. Andra är ju mycket bättre på delarna, som till exempel Teal Swan. Och jag kommer dela en fantastisk film, tycker jag, som hon har gjort om self-love. Och det är ju någonting också som jag vill koppla ihop med träning, eftersom jag tycker att träning idag väldigt mycket handlar om prestation. Och om vi hela tiden fokuserar på prestationen så blir det ju då blir vi prestationen istället för att vi blir ett starkare jag. När så att säga prestationen inte går bra eller när idrottandet är över så att säga så blir det väldigt tomt och svårt för många. Det är ju liksom kalla fakta. Därför så tycker jag att det vore mycket klokare om vi kunde anamma andra saker som vi motiverade oss själva till att just träna kopplade till vår kropp, eftersom det är så himla viktigt att vi ser på vår kropp på ett positivt sätt för att kunna tycka om oss själva och just ha self-love istället för självhat och destruktivitet som det väldigt ofta blir. Och att träna för att gilla sig själv naken, som jag såg på väggen på ett gym här i Visby. Det tycker jag är en kanonbra motivator för alla. Vilket leder till så väldigt mycket uppåtspiraler i ditt eget liv och även till andra människor som du träffar naturligtvis i det tillståndet naken. Och det är ju fundamentalt och genialiskt, tycker jag. För den skull behöver man ju inte bli en överdriven egocentriker som inte är ödmjuk. Det är ju liksom en annan sak. Men vad skulle en person göra som älskar sig själv, som Tilde Svan hela tiden säger i sin film om och om igen? Att det är ett mantra som man kan försöka ta in i sitt liv när det börjar bli lite svårt med avundet till vad alla andra som man upplever som lyckas och gör bra saker. För det är ju i sig själv den här känslan av litenhet, misslyckande, sitter. Och det måste man jobba med. Ett arbete som sannolikt måste pågå hela livet, tror jag. Särskilt i det här systemet som vi har. När konkurrens, pengar, makt är det som kommuniceras, betyder lycka. Något som inte jag alls köper och tror på. Utan jag tror att det snarare är misslycka det leder till. Satanism och väldigt snedvriden sexualitet om man sitter på toppen av denna maktstruktur. Det visar sig bara gång på gång på gång. Och det är inte bra för dem och det är definitivt inte bra för liksom alla andra heller som ska vara batterier.
Ja, det var lite grann spontant utifrån att jag hade min livestream idag på Instagram och fick lite idéer. Jag försöker ju fortfarande bara vara i någon slags flow och ta sakerna utifrån hur det kommer till mig och tror att det är det också som är meningen med att vara någon slags zen-filosofiskt tillstånd. Eller i zonen, eller ja, det finns olika namn. Öppnat sin tredje öga, vill jag ju kalla det. Och det kan du också göra. Vad som händer då kan inte jag veta. Men why not?